Presskonferens efter IFK Göteborg och Åtvidaberg. Som vanligt här så kör vi en liten kort analys från bägge tränarna. Deras tankar så här tätt in på matchen. Och det är alltid åtliga, så vi börjar med våra gäster. Varsågod Andreas. Ja, vi får ta läge och ta poäng i matchen vid målet. Och det blir nu få ena mer och spela på scen. Lyckas inte riktigt, givetvis. Vi gratulerar Göteborg. Jag tycker igen första halvlek. Jag påtalar till våra att vi ska våga spela, men jag tycker vi har tekniska brister. Vi studsar jäkligt mycket för oss. Ändå är det igen första halvlek förutom sista fem där vi bjuder. Jag pratar om omställningslägen och vi, till exempel våra hörner, så blir det nästan farligt och blåvigt varje gång. Ändå 11 mot 11 starten på andra halvlek är bättre, tycker vi vågar spela de minuterna innan utvisningen. Och sen får vi ett övertag och kanske inte det kanske sista riktiga trycket. Men ja, så är det. Vi hade ett läge, men vi tog det inte idag. Tack Andreas. Mikael Stora, varsågod. Ja, först och främst är vi glada över att vi vinner matchen. Det var en fruktansvärt lång avslutad matchen. Vi som jag håller med dig om, det var helt jämnt första halvlek. Jag tycker att Åtvidaberg har goda intentioner i sitt offensiva spel. Det skapar typ med sina fasta. Även fast också att vi också möjligt att ställa om det här par gånger som kändes mysigt. Övrigt så är det klart att jag tycker att vi spelar för långsamt. Vi har ju mer boll, men tillräckligt effektiva och hotar inte motsatt tillräckligt mycket. Varken i sidan eller i djupet. Och sen så gör vi Hammers två mål på kort tid och det känns som att vi har en klar fördel i paus. Tycker jag startar andra halvlek på ett bra sätt. Känns som att det faktiskt bör göra trean där. Sen så är det små marginaler i fotboll och sen så är det utvisning. Och på den bollen som domar blåser utvisning så blir det, känns som att det blir ett billigt mål. Och sen blir det en väldigt lång väg hem där motorn skapar ett tryck utan att kanske skapa så här jättemycket målchanser. Och de här sista minuterna som brukar vara så läskigt jobbiga på något sätt klingade ut. Så att, och det var jag mycket glad för. Så att, det var en var mycket skönt att domblåsa matchen och nu har vi vunnit två matcher i rad så det känns med på banan. Tack mycket. Varsågod där. Hur uppfattar du utvisningen? Vad tycker du om det? Nej, för mig så är jag tycker att det är gult. Ja, det är gult. Pontus hade en känning i ljumska i kombination med att vi de tog in gäller och sådär och skulle bli mer lyft in och mer fasta, så känns det som att vi vill ha in Filip där, men framförallt så var det Pontus att han hade en känning i ljumska så till ledaren i paus. Tycker du här att ni försätter det här läget som blir, tycker ni kunde hantera det på ett bättre sätt? Jag tycker att vi blir alldeles för låga av ett försvarsspel även när vi spelar med hemma kort. Man kan ju klara att motståndarna har lite mer boll, det blir naturligt. Jag tycker att det blev något bättre när Robin kom in också och kunde orka hålla upp resten lite grann. Och sen valde vi att flytta ner Hannes i slutminuten för att på sätt att avstå för huvudspel och kampspelet. Så att, men det är så viktigt att man får hem segern och det fick vi. Var inte planerat att ni skulle vara låga. Jag har inte kollat på Chelsea. Och... Det är klart att jag tycker vi gav lite för mycket initiativ. Det kändes som att vi liksom la oss platt på ryggen direkt. Så att det är lite mer att hålla upp, fast man måste vara mycket över motståndare är man mer och de trycker på. Så att, ja. Andreas, hur tycker du om domarens agerande efter att provet får utvisningen? Ser du fram emot klarat att låra domslut om allting? Nej, jag tycker 3 minuter är för lite tillägg. När det är väl ett dubbelbyte, fulla byten annars. Så det är folk som ligger ner och det är utvisning. Och sen tar de frispark, tycker jag, alldeles för lång tid på slutet. Alltså får vi en gul kort på det. Så det var väl... Nej, han är klar. Han var ju nöjd med sin insats. Upplevde du att det blev någon förskjutning på så sätt att blået fick lite domslut med sig efter att gå fick det domslut med sig? Nej. Det är väl psykologi. Det avgjorde inte matchen än. Nej. Och du upplevde att det är så? Att de fick lite extra frisparkar. Ja. Efter den fick de domslut? Nej. Jag kan säga. Micke, beskriv tankarna när du tog ut Stille från start och vad han tillförde i ett offensivt
han gör mål. Ja, det såg vi här, men spelet är inte bara att göra mål. Nej, men framförallt att han är bra på att göra mål och att han är boxspelare och är bra på fast, han är bra på inlägg. Han står ju för det typ, genuina boxspelet. Och det är klart att vi fick bra betalt för idag. Så att, vi kände också att ser man till Åtvidaberg spelade, de spelar väldigt centrerat med det som mittfält och det känns som att man kan spela utanför dem. Och det tycker jag att vi gjorde, men jag tycker inte vi gör det tillräckligt ofta. Tanken var att man spelar runt dem och samtidigt att det kanske skapar våra inläggssituationer och då är det viktigt att man har folk på plats, typ Stiller. Så att det var väl det som var den enskilda matchplanen, ja, som egentligen bara kompletterade till den vanliga liksom, sätt att spela fotboll. Vad är det han har som målskytt som inte andra har? Att han har en näsa på målet. Och sen så är att han är kraftfull och han vet att målet står. Känner du oss nöjda? Tack så hjärtligt, tack Andreas, tack mycket.